31 Johan som är 175, så här är det 1,75 meter då. Därför det var centimeter innan. Vi bestämmer höjden av trädet, och vi kallar trädets höjd som är x. Han mäter då trädets skugga och sin egen skugga enligt figuren. B, jag kommer bara att ge er idé hur ni ska lösa den, men det inte ingår i er kurs om ni läser 2a. Okej, det är bara fördjupning. Då tar vi x dividerar med 1,75. Det var 5 där, hoppas jag. Lika med. Vi började med den stora, så vi ska börja med den stora också, dividerar med 2. Så har vi, om vi multiplicerar båda led med 1,75. Med 1,75. 24 dividerat med 2 är 12. Så 12 multiplicerar med 1,75. Så har vi 21. Trädets är 21. Trädets höjd är 21 meter. För B, vad skulle ni kunna göra? Den här de vill fråga. Och det är ingen betydelse mellan detta och den här. Och vad ni kan använda, vi har nära då. Adjacent heter det rent på engelska. Jag har inte bekantat mig riktigt på dem. Och vi har den motstående sida. Närmaste sida, vad heter det? Närmaste sida heter det. Förlåt. Så har vi, om det här är V, så har vi tangent V. Tangent V är lika med närmaste sida. Så 2,0 dividerar med 1,75. Och sen, gör ni som för att lösa V då.